Alltså, jag har aldrig sett någon sova så där. Alltså. Inte ens en björn i Ide sov så där hårt. Det är helt sjukt. Vet du. Folk skrek och bankade och levde om. Han rörde sig inte ur fläcken. Ja, jag googlar lite och jag tror ju att det är en jävla sista. Som ligger och trycker på någon nervbana i hjärnan. Antingen är det det eller så är det narkolepsi. Från alla jävla vacciner ni har tvingat i oss. Nej, Leif, det är inte narkolepsi och det är inte någon cysta. Du sover för dåligt. Det är inte svårare än så. Och hur vet du det? Ha? Du har inte gjort någon undersökning. Du har inte röntgat med. Du har inte gjort någon avföringsprov. Du sitter knappar på datorn och försöker liksom hypnotisera mig. Med en liten penna som någon jävla jola ber. Alltså, vad... Men 2 timmar sömn på natt, det räcker inte för att man ska fungera som människa. Man blir sjuk om man sover så lite, Leif. Ja, titta här, jag har skrivit ut ett receptbelagt sömnpiller till dig. Och det är bara att gå till apoteket och hämta ut dem. De ligger där. Ja, är det ni vill att skattepengarna ska gå till så... Bra jobbat. Då kör vi på det. Är vi klara?